det bara tjatar och tjatar. En fråga som jag ofta får är, vad ska jag egentligen välja för telefon? Ja, och det finns ju mängder av modeller och märken. Och även om grundfunktionerna är de samma så skiljer de sig mycket åt. Vi kan jämföra det med bilar. Om du är van vid ett bilmärke så hittar du lätt bland knappar och olika funktioner och lär dig snabbare hur de fungerar. Mitt tips är att skaffa en telefon som en nära släkting eller vän har. För då finns det någon i din närhet som kan förklara hur olika saker fungerar. Men sen är det också många som klagar på sin telefon. Den fungerar inte lika bra längre. Nej, alltså min mobil är så gammal modell och den är så full av saker. Och sen tar jag en bild, alltså, då är det too much. Alltså, det är loaded och molnet kommer liksom att molnet är fullt och iCloud är full och allt är fullt och skapar det och det. Alltså, jag orkar inte med det. Jag blir bara irriterad. Oavsett vilken telefon du har så behöver du ta hand om den väl. För precis som en bil så behöver telefonen regelbunden service. Och för telefonen så kallas servicen systemuppdatering. Och det är viktigt att göra de här uppdateringarna för att telefonen ska hålla länge. Och smarta telefoner, ja, de säger till själva när det är dags för uppdatering. Så då är det egentligen bara att godkänna att det ska ske när telefonen frågar. Dessutom vill du att dina appar ska vara aktuella och användbara. Appar förbättras hela tiden. Och för att de ska fungera bra i din telefon så behöver du uppdatera dem. Och det är inte alls svårt. Du går egentligen bara in på App Store om du har en iPhone. Så här. Eller på Google Play eller på Play-butik då om du har en annan telefon. Där kan du se vilka appar som är redo att uppdatera och så väljer du bara uppdatera. En sak som åtminstone jag måste bli bättre på, det är att städa. Därför att efter ett tag så blir det ganska fullt i telefonen. Och den har bara en viss kapacitet och utrymme. Mest plats tar filmer, men också bilder tar en hel del kapacitet. Okej, men då tar vi och rensar lite min telefon då, tycker jag. Tittar vi på mina bilder. Här ligger en video som tar väldigt mycket plats. Den raderar vi. Så, ner i papperskorgen. Så försvinner den. Men inte helt. För att skulle du ångra dig så går det lätt att plocka tillbaka den igen. Du har några dagar på dig, men sen är den borta för gott. Viktigt då för att hålla din smarta telefon i trim. Uppdatera den så fort telefonen säger till att det är dags. Kom ihåg att uppdatera dina appar. Du kan göra det ofta, i alla fall var 14:e dag, men minst en gång i månaden. Och så det här med att städa telefonen då. Rensa bort bilder och filmer och appar som du inte längre vill ha. Därför att ju mer sånt här du samlar på dig, desto sämre kapacitet har din telefon. Och så glöm inte att starta om telefonen lite nu och då. Ett enkelt sätt att göra det är att helt stänga av den, låta den vara några sekunder och så sätter du på den igen. Och vill du veta mer om hur du håller din telefon i trim, vänd dig då till ett studieförbund, en förening eller ditt lokala bibliotek. Eller så kanske du har en vän eller en släkting som kan hjälpa dig på traven.